gubbe finns inte. Men min gubbe och mega loot. Så det blir vinst på T1 då? Oh, nice. Det gör jag med. Helvete. Två stavar. Rätt kris. Vilken jävla... bänk! Vilken jävla bänk! Två var det. En jävla bänk. Is here, bro. I'm not sure, bruv. Vill jag ha linje eller inte? Jag kör utan linje då. Jag gjorde förra gemet med, jag kör utan linje, bro. Fuck linje. Är du? Det är du! Fan är min linje. Han är ju inte ens ordet. Du vinner ju en dag nu, Lysandra. Okej. Eller? Fanns jag en lilla vlogg, ja. Du kan lista honom. Nu på bänken, han ska in så. Fan, han ska äta sig när han napsar lite. Åh, fan vad nice. Han ska få napsa som fan nice. Jag skulle sätta in den där jävla. Det här är en förlust. Fan att en klocka på två olika. Fan. That's a big X. Fan. Helion kukar. Fullt på helion dick. Essi. 325 hjälper det oss. Fan, det suger dikt i mig, what the fuck? Fan, jävla Shadow Hextech Gambler. 60% of the damage dealt. This heal can not affect the hold. That's right. Heals the nearest ally with missing health. Det är ju värde. Där du. Jag vill hila mig själv, inte någon annan. Fuck bro. Fan man dansar. Trash man. Dansa. Dans. Trash man, trash man, trash man, trash man. Det är blooddansen vet du, tycker de var. Pumpa som fan. Du
är så osett kanske. Shadow Seekers reducerar alla som står bredvid, alla attacks blir bredvid, men man får mer attacks för den som håller. The fuck. Snart iva. Fucking Shadow Items har satt ut dem i spel. Jo. I agree with you. Dansa. Fan. Så jävla mycket mer att hålla reda på så fan. Dansa Bowser. Dansa Bowser. Dansa Bowser. Jag sprätter gud. Jag sprätter gud. Det är en bra items. Jag inser just, jag har inte fått en enda tier. Jag vet inte. Jag är med tears. Jag är med ett svärd. Där har vi ett svärd, vad jag gör. Where does less damage? Nyeh. Mindre bra, mindre bra. Nunna. Banken med sten. Too much shit this guy has. Ja det, men nu får jag inte förlora en annan till. Låga rounds. Får jag inte rätt drops av de här så jag kommer jag åka ut först tror jag. Fretty of that. Where did shoot into less damage? What the fuck bullshit? Fail items it is. Åh, oh, fuck! Fan, man healar blood. Vilken musik. Jag gjorde bort. Vad fan med dig alltså? Jag får bara skit ju. This is not the play. Jag använder den på den. Vad är det?
har clutch av dem, jag vet inte om det hjälper. Fuck. Åh! Fy fan vilken, hon vände sig om och sopade till LeBlanc i nulet. Annars hade jag blivit banken med steg. Holy shit. Banken med stone. Banken med stone, alltså, säg till er. Och creeperna på det, fy fan, perfekt. Nu kan jag stabilisera lite. Kan inte bli bättre. Sopa vi in för något. Åh, fy fan, jag hittar honom också alltså. Vad fan, det kan ju inte bli bättre alltså. What the fuck? Alltså det är faktiskt bara att jag får typ en näve nu eller någonting. Näve, typ ett svärd eller något. Fan, ah, nej. Får jag då? Ett svärd. Alltså det är ju inte det bästa, men det är fan inte det sämsta. I will take it, bro. I will fucking take that shit. Kan det ha blivit en comeback då nu alltså? Jag hittar henne med i vatt. Kan ni dock inte positionera om mig, vilket är nackdel. Jag kan göra en diver, vad fan ska jag med det till? Det är inga mer creeper under. Jo, till och med. Draken. Små, behöver... små. Mm. Det var säkert va? Alltså jag är som en jävla tur att jag fick Lysandra 3 då. Nu är du så snabbt med Lysandra. Lysandra 3 fick jag tvungen att använda min Nekos på det och sen fick jag perfekta hela item sen med. Alltså. Och Blood 3 med. Nu är du så snabbt allt med gist ut. Det ser fan ut så, alltså, men jag vet inte. Ja, inte ens på Vlad dock. Man kan få en klocka. Jag får fan en jävla hora inne med. Jag får fan en jävla Gragas i fronten här med. Så är det nu. What the fuck, bro? Gracco. Och ingen god Vlad där, det var han kört. Nu åker jag nu. Han åker nu. Vad kan man göra? Så får jag det itemet, okej. Okay. Det är för sent nu. Har den fullt på nu? Jag kan göra redeemed. Det är allt jag kan göra med min jävla spade. Och det är useless för mig nu. Spare. Danger is coming. Spare. Vem kan benefita från den ifrån? Jag var Diana med... Vad heter det? Frozen Heart. Fan, vilket jävla välkos. Död alltid han. Allt stod fel. Ecke LeBlanc! Men allt mitt i permanstunden för LeBlanc. Så jävla fitt jävla skit. Ut med, snälla. Tack. For LeBlanc. Tussi. Tussi, tussi, min. Pussy boom boom. No
focus, but I can't stop smiling. Kan få in tre redeem, men jag vet inte om det är rätt. Nej, ska du börja köra ut mig? Får du köra upp min blöd i luften? What the fuck, så jävla useless status. There will be no peace. Hon är ju mystik, men det är ju bättre kanske. Vi kör ju typ samma belt, du och jag. Gör vi det? Coven. Kör, och Nightbringer kör du. Vad jag behöver för någonting? Redeem behöver. Rail kan. Helpless fight, the hardened live. I believe in the future of Dragonkind. Om jag får in Heimerding eller grejen. Nej. Fuck you, Dooner. Nej, jag sätter, sätter den på Lux. Extra sköld. Nej, Lux, såg du det? Lux fick full mana, hon sköt i ult, och så väntar hon på mana. Va? Mm. Jag kallar Bo. Bjud. JC. Fan vad han vevar. Vad han kvar? Lullu 2, inte vet. Kör med redeem istället. Så. Fucking Aatrox ska jag köra med det. Jag har inte kollat om man bytt position eller inte. Vad björnar jag sett. Fan vad björnar! Jag skulle plocka dem. Holy shit. Jag håller upp typ 40 gul hittar ingen. Nice one bro. Bra lux. Lite sköld, varför inte? Så jag går fram och gärna läser ingenting. Inte okej. Varför går det så bra för dig idag?